Programmet presenteras av Soundbox och Hi-Fi-klubben, Bacco och AD Bildelar. Hej och varmt välkomna till Sweden Rock Online. Jag heter Martin och det här är Henke. Nu var det alldeles för länge sedan vi sågs, men snart gör vi det och det är 8 juni ute på fältet. Men redan idag så kommer vi få en grymt härlig festivalkänsla härifrån. Yes, Hardcore Superstar nästa kommer att spela. Vi kommer att träffa massa härliga människor från diket, backstage, ledningsgruppen, you name it. Häng på!
Ja, då sitter vi här med Hardcore Superstar. Bra lirat! Tack. Grymt. Tack. Fantastisk spelning. Hur är läget med er då? Det är bra Det är som bra. fan. Härligt! Ni är ju ett minst sagt klassiskt Sweden Rock-band. Mm. Vet ni ens själva hur många gånger ni har lirat där? Vet vi, ser du. Vill du berätta? 5 gånger har vi spelat det än så länge. Men Det blir ju 6. det är 6, 2022. Det är ju bra, 6 är bra. Fantastiskt trevligt. 6 är en bra siffra. Jag vet själv inte om... För att de har spelat 2 gånger innan mig. Mm. 2006 och 2007. Och sen så gick jag med 2008. Mm. Men jag har spelat här med det andra bandet, Chris Licks, 2007-2008. Det är bara för att vi är så mycket äldre än dig. Vi väntar på att du skulle bli redo. Vi har väntat på dig hela vårt Jag liv. förstår det. Ni... Såg du något av de giggen när du inte var med? Ja, inte 2006 för det var ju väldigt dålig bokning i tält. Men det är en annan grej. Det var många som inte fick plats där. Nej, det var många. Jag kom dit kanske när giget skulle börja och det var bara sådär, okej, vi går och tar en falafel istället. Det var för mycket folk. Ja, av de här åren, är det något gig som sticker ut speciellt? Ja, 2006 som vi pratade om där, det var ju Gibson-tältet tror jag det hette då, eller om det hette, jag vet inte om det heter det fortfarande, men då spelade vi där och vi såg ju det som att, åh fan vad coolt att spela på Sweden Rock bara. Det var ju bara så vi tänkte. Och när vi så kom våran turnéledare in så säger han så här, har ni sett hur mycket folk det är i tältet eller? Nej, jag har inte gått upp på scenen än så jag vet inte. Så jag smög förbi och tittade. Och det var ju helt sjukt. Och det liksom var en radie med 50 meter utanför. Att det var man såg inte slutet utanför liksom. Nu är det ju snart så här då, eftersom det blir ju som sagt en 6:e spelning. Ja. Och ni ska ju lira nu. Mm. Det är ju officiellt här med. Mm. Hur känns det? Det känns fantastiskt bra. Sweden Rock är ju liksom, och det säger jag inte bara för att sitta här, utan det är ju något unikt. Det är ju där alla banden vill vara. Och jag pratar nog även om utländska band och folk i övrigt, för att hela festivalen har en sån aura omkring sig som det är bara glädje. Alla är glada. Det ser du inte så ofta på andra festivaler, liksom om man är, nu ska jag inte nämna någon festival, men när man är utomlands och spelar, liksom, det är ganska hårt klimat. Men här är det liksom bara här har vi lyssnat på musik, dricker bärs och har det jävligt roligt. Underbart. Ja, men Sweden Rock har ju varit en stor del av ens musikaliska resa. Alltså jag har varit där så många år som besökare och jag har campat och jag har gjort flaggor och promotat mina egna band och gått runt. Det är enormt stor betydelse och att nu stå på main stage den bästa tiden på hela festivalen, om du frågar mig. Det känns fantastiskt och verkligt. Underbart. Ja. Underbart. Och ny platta. Ja, ny platta kommer också. När kommer det? 22 mars ska den släppas nästa år. Våran självbetitlade platta Hardcore Superstar som vi släppte 2005, så hade vi en producent som heter Johan Reivén som också finns att se på och njuta av i Lok som trummis. Vi tog tillbaka han nu och det på något sätt så jag vet inte vad du tycker, men jag tycker det var allihopa i sig att det låter lite som att våran självbetitlade platta Hardcore Superstar, den här plattan vi släpper nu, det är fortsättningen på den nästan lite. I och med att Johan är tillbaka. Nej, men när man avlyssnar den nya och svarta plattan, bara så, aha. Vet likheten, det är så bara, oj shit vad tydligt det var. Att han spelade så stor roll för soundet av självbetitlade och den här. Johan är ju en ettrig jävel va? Han är fruktansvärt ettrig. Men den sägningen du sa som var intressant tyckte jag var, du sa så här, varje platta är en reaktion på det förra albumet. Hur menar du då? Nej, men man reagerar ju på, det kan ju vara flera saker eller aspekter man tänker på det liksom, att ja visst, vad gjorde vi, kunde vi göra bättre till nästa gång och sådär, att man reagerar ju på, för det man har släppt är ju oftast det man älskar då, det senaste släppet, det är ju liksom det som är bäst, fast det kan ju ha svagheter precis som det kan ha bra saker, så att man tar med sig till nästa, det blir en reaktion. Nej, men hardcore har ju, vi har aldrig stått still. Nej. Det kan inte vi som människor, vi som låtskrivare och artister. Vi måste jaga nytt. Samtidigt så är vi medvetna att vi måste behålla den röda tråden som folk diggar oss för. Men samtidigt måste vi utmana oss, för att tappar vi den livsglädjen, då blir det tufft. För att vi är inte det bandet som bara, men det här formulan funkar, vi kör.
Men apropå förra plattan så spelade ni in en video där på Sweden Rock till förra plattan. Underbar. Jag älskar den typen av videos. Och jag älskar ju också festivalkänslan. Verkligen. Det är som en liten dokumentär. Precis vad Sweden Rock handlar om. Jag tror vi ska kolla på några sekunder av den. Ja, kör klipp. Nej, just den videon, You Can't Kill My Rock'n'Roll, det är ju, när jag tittar på den, nu ska jag inte vara kaxig, men nu är jag kaxig när jag säger detta. Våran video You Can't Kill My Rock'n'Roll, det är ju soundtracket på Sweden Rock. Ja. Titta på den videon, jag säger bara, dit vill jag åka. Så känner jag. Videon, låten, texten, betydelsen. Och den Folket. lyfter liksom. Ja. Det är verkligen texten talar till den enskilda människan att du är bland vänner liksom. Och det är det Sweden Rock handlar om. Alltihop. Fantastisk avslutning. Verkligen. Stort tack för att ni kom hit och satt en stund med oss. Tackar. Tusen tack grabbar. Då får vi se mer av er strax. Och vi ses på festivalen. Ja, Det är det. Absolut. tror jag det. Ja. Tack. Yes, då vill vi hälsa nästa gäst varmt välkommen. Och det är ingen mindre än en mycket viktig nyckelspelare i Sweden Rocks ledningsgrupp. Det är Sofia som är marknadschef. Välkommen. Tack så mycket. Hej. Tack. Hej. Som vi alla vet, det har varit en väldigt tuff period för alla arrangörer och många andra aktörer nu under pandemin. Men nu ska vi inte sitta här och deppa utan vi vill ju blicka framåt. Så hur känns det nu inför 2022? Ja, nej men du har rätt. Fy fasiken, det har inte varit kul den här perioden. Inte för oss och inte för någon annan i branschen. Men som du säger, nu blickar vi framåt och vi kör ju full gas nu mot 2022 och det känns ju helt fantastiskt. Underbart. Jag tror vi är lite övertaggade här faktiskt. Det är flera som är. Ja. Men det var ju lite nyheter på gång redan till 2020. Men nu till 2022 då är det ännu fler nyheter. Eller hur? Så kan man säga. Som du vet allt om. Ja, det är klart det. Du måste berätta, det är fler än jag som är nyfiken. Nej, men först och främst tror jag man kan förvänta sig om man ser till det här uppdämda festivallängtan som finns där ute både bland publiken och oss, så tror jag liksom den här stämningen man kan förvänta sig den blir nog något över det vanliga. Men utöver det så gör vi ju en del både på programsidan och på själva festivalytan, och i år blir ju första året som i vår historia som vi kör nästan en hel dag på onsdagen. Oj. Så vi öppnar lite tidigare än vi har gjort tidigare, och istället för att ha bara 3 scener öppna så kör vi 4 scener från och med onsdagen. Så det blir fler band och lite längre festival kan man säga. Underbart. Sen är det också så som jag tror en del har hört det här att vi har pratat om att vi utökar själva ytan på festivalen också. Ja, precis. Så publikdelen blir faktiskt hela 25% eller över 25% större. Så det är ganska väsentlig utökning av ytan som är på gång. Men då måste jag fråga, för det här är en typisk sån grej när man har hört tidigare om att det ska ändra saker och sånt, och så är det alltid någon som inte är uppmärksam. Kan du beskriva lite mer exakt var det kommer att bli utökade ytor? Ja, absolut. Ja, men vi har ju verkligen med ljus och lykta försökt hitta varenda liten kvadratmeter så vi kan öka. Men det kan säga är, om ni tänker er på västra sidan mot väg gamla E22 där 508, där har vi breddat ett antal meter. Och det gör ju, tanken där är ju att vi ska maximera ytan framför både rock stage och festival stage. Så att man kan själv välja framöver om man vill stå liksom mitt i smeten och så, eller om man vill kanske ha lite mer yta för sig själv på ytterkanterna. Så. Sen flyttar vi VIP-området norrut mot kanalen. Och sen har vi också fått tillgång till en ny yta ut mot havet som ligger i nordöstra hörnan av festivalområdet. En liten trevlig udde där som en helt ny yta för oss att använda. Så ja, men det är ganska många ställen. Vad kommer hända ute på udden? Ja, där blir det bland annat ett nytt vinområde
som kommer heta Nelson Wine Garden. Trevligt. Ja, som blir lite avskilt och jag tror väldigt mysigt när man kan sitta ner med kompisarna, ta en flaska vin och ha det trevligt, lite avskilt sådär. Framförallt så ska vi släppa lite biljetter imorgon. Yes. Vi har inte släppt endagsbiljetterna utan vi har precis avslutat den här perioden när de som redan satt på endagsbiljetter och ville byta dag har haft möjlighet att göra det. Och nu imorgon klockan 10 så släpper vi resterande endagsbiljetter. Dags att ta in till gäststudion, va? Ja! En av alla underbara fotografer som jobbar åt Sweden Rock. Sebbe, välkommen in. Kom in. En av 80 fotografer ungefär, va? Ja, totalt sett har vi 80 fotografer på festivalen, men Sebbe, Tjena. är ju Hallå. en av de som Hallå. jobbar för oss på festivalen. Och Ja. då har vi 5 eller 6 stycken brukar vi ha. Grymt. Härligt. Och som gör att vi kan komma ihåg och titta tillbaka på alla gamla år. Det är fantastiskt. Men Sebbe, hur känns det att vara Sweden Rock-fotograf? Är det en speciell vibe när man plåtar just på Sweden Rock? Ja, alltså det är ju speciellt att bara få representera Sweden Rock på festivalen. Jag är en av 5 väldigt duktiga fotografer och kunna representera festivalen på det sättet vi gör och komma nära både åskådarna och banden och artisterna är ju få förunnat. Och det har varit väldigt skoj nu. Jag är inne på mitt 3:e år nu i nästa år, 2022. Är det mycket regler för att hålla sig till? Eller får man springa runt med sin kamera precis som man vill? Ja, man får väl inte vara hur närgången som helst. Men sen är det ju lite beroende på vad artisterna tycker om också. Det är ju många av artisterna som kommer ut bland publiken bland annat och speciellt de mindre banden så är det enklare att få ett samspel mellan artisterna och fotograferna. Men det är lite olika. Fattar. Du har tagit med några bilder. Det här är ju en grymt snygg bild på Rick Tack så mycket. Savage från The Fleppard. Mm. Vad tänker du när du ser den här bilden? Eller varför har du valt att visa upp den? Ja, alltså just det här framträdandet låg mig väldigt varmt om hjärtat som ett fan själv. Och du kunde stå så här nära Rick Savage och stå i gränslandet mellan publiken och bandet. Det var ju en oerhört bra energi. Sen var ju det här väldigt minnesvärt också med tanke på att precis innan så tog vi en bild på publikhavet. Och sen skulle jag springa ner i gropen då och ta fler bilder på bandet när de kom ut. Men det var någon som stoppade mig precis innan jag sprang ner för rampen. God kollega Darren som snällt men bestämt tog upp armen och stoppade mig och tittade på honom och så tittade han på rampen och då var bandet på väg upp då. Så det är frågan om vem som hade sprungit omkull vem där. Om jag hade Oj. fått... Ja, det var snyggt. Ja, Då får du skicka en hälsning till Darren då och tacka. Ja. tack så mycket Darren. Ja, de där känner vi igen. Ja, de har man ju stött på. Allihopa har vi stött på. Ja, Nej, men de där utklädda. glatt gäng. Ja. Och återigen där med festivalkänsla tänker jag. Ja, alltså absolut. Det här är ju kännetecknar ju festivalen, tycker jag. Ju samspelet mellan funktionärer och publik och man kan ha väldigt högt i tak här och det är väldigt skönt att få med det på bild också. Ja, det är en härlig bild. Ska vi bränna tack. tredje bilden också? Här Martin vet att du går igång. Ja, nu börjar det ju kittla lite här. Det är ju Ja. mitt absoluta favoritband Kiss. Som jag har följt sedan jag var 8-9 bast. Och den här spelningen var jag givetvis på. Man ser ju i och för sig mest laser, va? Ser ju inte ens Kiss. Tycker du är lite negativt? De är där någonstans. De har ju gått bra. nej, men absolut. Men det var ju en fantastisk show. Hur tog du just den här bilden? För den är ju inte tagen i diket direkt. Nej, precis. Men det är intressant som du pratar om, Henke, att ibland vill man vara nära bandet och du får uttrycken, den gör sig bäst framför scen. Men just i detta fallet så är det ju väldigt mycket pyroteknik, pompa och ståt just kring ett band som Kiss. Jag ville ju få med helheten som då i detta fallet talade mer än just de här bilderna längst framme vid scenen, tyckte jag, även om de är väldigt generösa fotar framifrån. Men nej, det blev en favorit för mig också. Ja, men stort tack hörni. Tack så jättemycket. Skittrevligt att träffa er. Ja, nu låter vi tiden gå snabbt tills vi ses i juni.
Det gör vi absolut. Underbart att träffa er. Nu ska vi ta och kolla på några härliga videohälsningar ifrån några av årets artister. Yes, häng på. 1, 2, 3, 4. Hi, Michael Monroe here. Hallå! Sweden Rock Festival, det här är Evergreen. Hello, Sweden Rock Festival. Hey there, metalheads and rockers. Vi som är Browsing Collection. Alex här från Art Nation. This is great. Hej på er, Hulkov vill vara Rauter här. Christian Lindgren här från Narnia. I'm Chris By from Freedom Call. I'm doing a happy dance, and you know why? Because we're coming back. 8 till 11 juni, Sweden Rock Festival. Det blir fantastiska, underbara dagar med hårdrock och metal for your body and your soul. Kom dit och headbanga med oss. Det blir skoj som fan. I'm totally excited to come back to Sweden Rock. Ses där! See you there. So rock on! Ha det bra! Be there or be very sorry. See you then. Simma lugnt. Nu är jag ruggigt spänd på nästa framträdande i studion. Det är ett av de banden som har slagit igenom absolut hårdast i år. Plats på scen för Nestor. Driving through empty streets just like we used to do. And know every part of this town like the back of my hand. And how many times have I heard you're only wasting time? It's all a game. It's pain that I fear. You tell me you need me, baby, I'm gone. So call the police, call the fire squad or anyone. Get me a priest, I'm a lost child on the run. I'm back on the streets again, ramble without a cause. The sirens are coming my way, but I won't take the fall. No, no. I fade into darkness and know nothing can hold me down. 'Cause it's all a game, this pain that I feel. So tell me you need me, 'cause I'm going insane. So call the police, call the fire squad or anyone. Get me a priest, I'm a lost child on the run. And I'm down on my knees. So call the doctor or the president. Someone rescue me, I'm a lost child on the run. På plats här nu kan vi då passa på att annonsera ut att Nestor faktiskt ska spela på festivalen med fullt band. Så att, ja, det kommer bli någonting att se fram emot. Och på plats i studion nu, direkt influgen från 1989, a.k.a. Iron Lord, Tobbe Gustafsson. Välkommen! Tackar, tackar. Tack. Hur är läget? Jo men det är jävligt bra. Härligt. Ja. Vilket jävla genombrott med Nestor. Ja. Grattis! Ja, verkligen. Tusen tack. Jag vet inte när jag såg något liknande senast med ett band som kommer från ingenstans och helt plötsligt pratar alla om dem. Mm. Nej, det är lite så här nypa sig i armen-vibb. Det är precis så. Det är så här, jag brukar gå upp på morgonen och så drar jag igenom en vända på så här sociala medier och så blir man så här, fan vad grymt. Nu ska jag hitta på grejer under dagen. liksom. Så det är jävligt kul. Och lite faktiskt, måste jag säga, lite overkligt nästan. Att det brukar alltid vara, i och med att jag har hållit på med musik länge, så är det är inte ovanligt att någon alltid tycker det är kass och berättar det. Liksom. Men här har det varit så här, det är helt sinnes att så många gillar det och vill vi skriva. Men det är också välförtjänt. Det är en fantastisk platta. Tack, Som varit ute några veckor och svinsnygga videos. Och det känns som att hela konceptet är liksom klockrent. Och att det är också det som folk älskar mycket med Nestor. Ja, det stämmer nog tror jag. Framförallt tror jag att det är
det här grejen att det här projektet för min del var ju liksom att det finns ingen, nu ska vi försöka nå en viss målgrupp eller så, utan det var bara så här, nu ska vi göra de bästa låtarna, den typen av musik vi älskar liksom. Och då, jag tror att det kanske är så att, eller tror, nu är jag ödmjuk, men det är väl det som lyser igenom, att det är ju rakt från hjärtat liksom. Vi har ju inga problem att säga att vi diggar Europe eller Bon Jovi liksom. Eller Kiss. Eller Kiss, ja såklart. Kiss. Men många kanske tror att Nestor är ett nytt band och för mig var ni också det. Men så är det ju inte. Ni har funnits svinlänge. Ja, vi har funnits... Fan, det var någon som frågade sig. Jag räknar ut att det går typ så här 72 Justin Bieber på ett Nestor. Vi är så här 1800 år gamla. Nej, men vi har ju funnits sen... Vi startade... Vårt första gig var på långfredagen 1989 i Falköping på bibliotekets hörsal. Och när ska ni spela där igen då? Ja, men det får man ju nästan göra. Ja, men det var jävligt kul för att vi var ju bara 14 bast då, liksom, och första bandet, och vi hade massa ambitioner och sådär. Men det var kul när man tänker tillbaks, för att hela den här grejen liksom, som vi pratade om innan där, att vara true, liksom, att det här brinner vi för. Då var det liksom, jag minns att vi drog våra stärkare dit på pulker liksom. Det var på den nivån. Det är fan true. Ja, men det var liksom så här, det viktigaste var inte, det var bara att fan, vi ska spela den musiken vi diggar, och nu har vi kanske gjort det då. Men länge sedan det var snö på påsken i Falköping. Det var det du reflekterade. Det tyder på att det var skitlänge sedan. Men jag nämnde ju att ni gör snygga videos. Ni gjorde ju en fantastisk video med Samantha Fox som också är med på den låten på plattan. Vackert. Speechless. Måste man säga. Hur kom det sig? Jo, men det var när jag skrev den där låten, eller då det kändes direkt som att den var gjord som en duett, eller den blev så här, det är en så här 6-8, den ger liksom en känsla av att det ska vara två röster, tyckte jag i alla fall. Så då började jag ju skissa på vem man skulle kunna göra den med, och i och med att vi är där någonstans i 80-talet eller 80, 60, 89, så var det ju så här, ja, men Lita Ford var ju så här först, ja, men hon var ju bra. Men jag googlade lite och skrev till något management, men fick inget svar, och liksom under tiden när skivan kom till så liksom låg den där låten där, och då vid något annat tillfälle när jag höll på med en annan låt där och skrev text, så gick jag igenom mitt så här gamla pojkrum. Och vi har ju en låt som heter Perfect 10, Eyes Like Demi Moore, så det var liksom Demi Moore, det var Sharon Stone, det var Van Halen, det var Mötley och vad det var. Och så var det Samantha Fox, hade man ju. Jag tror ni vet att många killar... Jag tror inte du var den enda killen på 80-talet som hade Samantha Fox-affischer. Men då när jag liksom gick igenom det där, då bara, fan, det hade varit så jävla fett att ha med henne på. För hon är ju någonstans, som vi sa innan här, att hon personifierar på något sätt 80-talet. För mig i alla fall, musikscenen där. Så det var så här, fan, då ringde jag de andra i bandet och sa att vad tror ni om Samantha Fox? Ja, men det hade varit grymt. Så samma sak där. Googla runt. Management Samantha Fox. Hamnade hos någon finne som sa att jag har hjälpt henne någon gång, eller hon var här och spelade, men jag har hennes managers mail. Så mejlade honom, skicka den här On The Run-videon. Mest för att säga att vi är seriösa, det är liksom inte bara. Och vi vill samarbeta med Samantha Fox. Och så, har du någon låt? Ja, här är låten. Och det tog nog inte mer än säkert en dag, men inte mer än så innan hon, jag älskar låten, jag vill vara med. Underbart. Precis så. Och så kom hon till Askersund och spelade in. Så kom hon till Askersund och spelade in videon, vilket var liksom i pandemitider, en lite så här bumpy road och migrationsverk och borderpolis och så. Men hon kom in och tog sig ner till Askersund, bodde på Best Western Hotel. Vi spelade in i någon så här mexitegelvilla som ser ut som den var liksom inte rörd sedan 87 liksom. Så det var ju hela grejen. Men hon kommer inte vara med på Sweden Rock? Nej. Men det räcker alldeles utmärkt för mig. Ja, tack. Ja, det ska bli otroligt kul att se spelning med fullt band faktiskt. Tack. Och full scenshow. Ni kommer inte hålla tillbaka en millimeter. Nej, det gör vi inte. Vi har ju en idé om att det ska vara lite som att se de här videorna. Så att det kommer vara fullt av allt. Wow. The more the merrier, som 80-talet brukar utlova. Underbart. Det låter helt fantastiskt. Då ses vi där om inte annat. Ja, men det gör vi. Stort tack. Tack så jättemycket. Tusen tack. Grymt trevligt att träffa dig. Verkligen. Utöver Hardcore Superstar och Nestor så ska vi nu
avslöja några fler band som vi kommer se på sommarens festival. Vilken härlig kväll var, Martin. Ja, men fantastiskt. Men jag tycker vi skruvar upp volymen lite till, va? Vi skruvar upp till 11 för nu är det dags för Hardcore Superstar att köra några låtar till. Så häng kvar så ses vi Vimlet-festivalen 2022, eller hur Henke? Det gör vi verkligen. Yes, tack för att ni kollat. Tack.
locked up with strangers. In the end, I will play them. Devious doctors with sundering smiles, eager to mess with my mind, robbing my brain with needles and knives. What are they hoping to find? Ever forgive me for what I have done? They say I'm a hopeless case. There is no escape, nowhere to run, trapped in this ugly place. Silence, I need silence. I dream in rain. Silence, I need silence. A living day. They keep me becoming the others of light, a lunatic hell in the dark. Frustrated and horrors that hunt me at night, cut like the teeth of a shark. The devil is sonic, is loading my brain, stretching out out in our nail. Breathing in red, going insane, there's been a dead in hell. Silence, I need silence. A dream in rain. Silence, I need silence. A living day. Who's got the answer? Who holds the truth? Locked up with strangers. In the end, I need silence. Need silence. I dream in rain. Silence, I need silence. A living day.
stranger, I know your name. Would you like to play a different game? I'll be someone you used to know. Let down your guard and let go. 'Cause you know I stay